Det är mellan att vara ny. Ja, det är exakt. Och exakt. Låt inte oss sätta några gränser, utan nyhetsankare kan följas av ledsen pojk. Ja, men ja. Att jag verkligen har utsvängat ordentligt. Bra service och leveransen kom innan utsatt tid. Så dessutom en läskigt skön soffa. 5 av 5. Tack Henk, tack. Men här däremot, här har vi en stor konflikt. En sällsynt fin upplevelse. Allt från besöket i butiken till återkoppling om leveransen och själva leveransen förra veckan. Trevligt. Engagerat. Ja, proffsigt. Och punktligt. Fint Staffan. Fin recension. Ni får gärna säga om ni kommer på några, ja men typ som om. Jag köpte en björnen bäddsoffa i färgen petrol. Vilket man kan tänka sig en mindre lätt färg att se på bild hur den egentligen ser ut. Men nu när min soffa har anlänt så är jag väldigt nöjd med att den överensstämmer fint med bilderna. Supersnygg, superskön och superbra service. Tack till er på Swif. Hälsar Mattias. Man gör nästan som när man är hos psykologen. Så här. Ja, men vi känner att du är hemma hos dig nu.